Välkomna hit till en liten konversation om att skapa sin framtid. Så det är ju lite sådär vartenda år tycker jag att man ser tillbaka på vad som har varit och ser fram emot det nya året. Och för er som inte har träffat mig förut så heter jag Katarina Nilsson. Jag är jätteglad att ha er med här. Och ja, jag är ju supernyfiken på hur det är för er och vad ni ser fram emot under det här året. Men jag tänkte i alla fall att bara säga att för mig är det så självklart och det är så tydligt att de valen jag gör varje dag är ju de som skapar min framtid. Och om jag inte gör några val eller jag gör val som jag märker att ja, det här skapar ju inte exakt vad jag önskade mig, så är ju det coola att jag kan ju alltid välja igen. Så ett av de absolut mest fantastiska verktygen att använda så är det ju val. Att vi kan välja hela tiden. Och att vi inte behöver vara oroliga för att välja fel. Utan allt vi väljer skapar ju någonting och det skapar en medvetenhet. Vi får reda på till exempel att jaha, det här funkar inte så bra. Så vad kan jag välja istället? Och det måste jag säga har hjälpt mig så mycket för att då har jag inte gjort saker och ting så himla stora och viktiga, inte så signifikanta. Utan att man kan bara köra på och välja och välja och välja. Lite grann som mindre, som små barn gör. Innan vi blir såna här huvudfotingar som tänker och klurar så himla mycket. Så är det någon av er som vill dela med er lite grann av hur ni resonerar och vad ni har ställt in er för det här nya året 2018. Jag kan i alla fall säga att för min del så är jag så redo att du frågar vad jag vill för what I said, Renske, was if you would be willing to share a little bit what your say targets are for 2018, what you would like to create? Yes, what I would like to create. Jag vill ha, det kommer mer flera människor till mig för baskussen. Mm-hmm. Mera kunder. Ja, mera kunder. Det jag har med what is is? Ja, lätthet. Lätthet med pengar. Uh-huh. Det är svårt på. Jag försöker. That's good. Ja. Yeah. Så det är ju, och det du säger, det är ju, det handlar om mera business och mera pengar. Yeah. Så då kan man ju också fråga sig, vad har du bestämt? What Renske said. Har du bestämt att din business är? Ja, att jag är min business. Så vi behöver komma ihåg och fråga också om det är någonting som vi vill ha annorlunda, till exempel mera pengar, om vi tar det som ett exempel. Så finns det några saker vi kan göra? Vi behöver ju fråga om det som vi vill ha. Så asking you shall receive works. Mm-hmm. When you use it. Yes. Som de flesta andra de här verktygen som vi har tillgängliga. Att de fungerar när vi använder dem. Och det är lite hela poängen med det som jag kommer att sätta igång med nu i nästa vecka. Att ha faktiskt en månad av att påminna mig själv och de som vill vara med varenda morgon om de olika sakerna som vi kan göra. För att ta oss själva i den riktningen som vi vill ha. Som vi vill. Så att det man kan göra, det är ju förstås att se på vilka olika inkomstströmmar, revenue streams, kan jag skapa. Det finns jättemycket man kan göra för att förbättra sin situation kring pengar. Och jag satt just i morse faktiskt, för jag har också en jag har ett demand verkligen på mig själv det här året att skapa mycket större än vad jag har gjort något år tidigare. Och då kräver det av mig att jag gör andra val och att jag är villig att vara och göra det som krävs för att göra den förändringen också. För att låta den bli möjlig.
Och en av de sakerna som jag har faktiskt skyggat undan för under en lång tid, det är att ha total klarhet över min ekonomi. Och ha koll ner på kronan, hur det ser ut. Så i morse så satt jag med ett Google Doc med där jag adderade upp allt mina tillgångar och mina skulder. Så att jag vet exakt hur det ser ut nu. Och jag satt och log, för att det var så härligt att göra det där. Och också så hade jag, hela jag visste att om jag vill göra en förändring här så kan jag det. Och det vet jag om alla er också, att om ni vill göra en förändring så kan ni göra den förändringen. Så vad mer kan vi säga om, ja men mera, men vad är det mer, vad vill ni ha, vad är det för typ av liv? Jag vill ha mer lätt med min kropp. Ja. Men jag har smärta. Ja, pain, ja. Smärta. Det jag säger inte där, men det jag kommer in kombination med min kropp. Med din kropp, ja. Mm. Ja. Precis som Michelle sa. Michelle också said that. So. Yeah. Att skapa tillsammans med sin kropp. Och en grej så, som jag tycker är fantastisk och som jag inte hade en aning om till för några år sedan. Det är ju att ni vet, huvudet och kroppen hörde ihop. Jag hade väl hört det, men alltså det var inte riktigt en verklighet för mig. Och när jag började inse att vara kreativ, för att skapa sitt liv, det är ju faktiskt att göra val, det är ju att vara kreativ. Och för mig så är skapande så många saker. Men att vara, egentligen det kokar ju ner till val faktiskt. Fast det låter som en förenklad bild när man säger att det bara är att välja. Så att man får prata om det på lite olika sätt och ta sig an det hela på lite olika sätt. Men jag kan ju väldigt lätt koppla till hur det är att vara kreativ i måleri till exempel, som jag också håller på med. Och ni kan säkert föreställa er det, kanske inte om ni inte att måla en tavla, men om ni gör någonting annat kreativt skapande. Eller man kanske håller på och snickrar någonting. Eller man syr någonting. Och det där känslan att vara precis uppslukad av det som är just då. Och inte ha någonting runt omkring. Tiden försvinner och man inte har liksom något egentligen dömande i sin värld heller. Utan barriärerna är nere och man håller på med någonting. Det är skapande. Och det är en skapande energi. Ofta så har vi en avslappning i det där. Kan ni känna igen det? Och när vi slappnar av, då kan kroppen också vara med och skapa tillsammans med oss. Så skapande kommer ur avslappning. Vi skapar ingenting nytt när vi är så spända och vi har liksom axlarna här uppe och vi måste. Och det. För då blir det är dömanden och det är barriärerna är uppe. Vi har inte tillgång till hela oss. Och då kan inte vår kropp vara med och bidra och skapa tillsammans med oss. Är ni med på det? Så det är också en av de grejerna som jag verkligen ser fram emot att göra. För det handlar lite om det engelska ordet commitment. Att faktiskt göra ett commitment till sitt liv och till det som vi vill ha och det vi vill skapa. Och vi kan skapa och välja det vi vill. Och det krävs också att vi agerar. Att vi gör någonting som följer och som matchar den energin. Så att när vi pratar om, nu pratar vi ganska mycket om eller jag kommer att använda mig av verktygen från Access Consciousness i det här och på de här månaderna framåt som jag kommer att göra i det här 30-dagarsprogrammet som jag kallar 30 dagar för att skapa din framtid. Och energi, att faktiskt titta på energin och sänka barriärerna och låta allting bidra till oss är väldigt kraftfullt. Att vi kan göra energidragningar, energy pulls.
Det lär man sig i foundationkursen i Access Consciousness. Och det är ett fantastiskt verktyg när vi använder det. Så det tänker jag att vi ska använda oss av. Och vi kan göra det lite grann nu direkt, om ni vill. Så där vi sitter eller står just nu, om ni vill så kan ni sätta fötterna på golvet. Om ni vill så kan ni sluta ögonen. Så sänker vi våra barriärer. Så sänk barriärerna, alla skydd, alla masker, alla måsten och borden lämnar vi bakom oss. Eller ställa mot sidan ett tag. Och sänk barriärerna ännu mer. Ibland så kan det vara ett hjälpmedel att nästan trycka ner dem fysiskt. Kan nästan föreställa sig att de är framför en och att man trycker ner dem som en glasskiva som vi pressar ner framför oss. Och låt axlarna sjunka ner. Och tänk er hur det känns när ni är ute i skogen i en glänta där solen skiner och det doftar härligt. Det finns vackra träd där. Ni kanske håller en hand på en trädstam. Och så börjar dra energi från träden. Från skogen. Från naturen. Från hela jorden. Och från universum. Dra energi och dra energin genom er. Och dra ännu mer energi upp genom er. Och också från och genom alla de skapelser som ni har på gång. Det kan vara olika projekt. Det kan vara, det är som i mitt fall där, Google Docket med mina finanser. Alla bankkonton. Så dra energi där. Från hela universum och från hela jorden. Upp genom er. Och genom alla de här entiteterna eller skapelserna, de olika projekten, de delarna som ni har i ert liv just nu. Och så kan ni vända på det energiflödet och skicka små droppar eller små energiglitter tillbaka in i alla de här skapelserna. Ni kan också dra energi från universum och genom alla människor med utan kroppar som vill bidra till er på olika sätt. Vill bidra till er business eller till ert liv på olika vis. Kanske är nya kunder. Det kanske är människor som ni kommer att skapa nya saker tillsammans med. Eller bara ha väldigt kul ihop med. Så dra energi upp genom er kropp. Genom dem. Och så vänd på flödet och skicka tillbaka lite grann av det här energiglittret till dem så att de kan hitta er. Kan ni öppna ögonen om ni vill eller fortsätta ha dem slutna om ni vill det. Jag ser att Mariette gäspar och jag känner också det är skönt, eller hur? Det är skönt i kroppen och när vi släpper också våra åsikter, våra fixed points of view, så finns det också utrymme att skapa sånt som vi inte har haft möjlighet att skapa tidigare. Jag kommer inte göra några clearings nu ikväll. Vi kommer göra det i programmet också förstås. Men för mig så kommer det att vara en stor skillnad från hur jag har skapat tidigare. För jag har inte tidigare faktiskt gjort det demandet av mig att gå upp tidigt varje morgon och aktivt sätta en intention som matchar med det jag vill skapa det här året.
När jag i slutet på år har reflekterat tillbaka på mitt år, då har det varit lite som att ja, det här hände det här året och det här var det som dök upp och ja, det var ju härligt och vissa saker kanske inte var så härliga. Och nu har jag ju insett att i slutet på 2018 när jag ser tillbaka på det här året som ju redan har börjat, då vill jag kunna se jag skapade så mycket mer än vad jag har skapat tidigare. Och se en förändring. Och jag är helt säker på att jag kommer att kunna se den förändringen. Därför att jag väljer nu att göra saker på ett annat sätt än vad jag har valt tidigare. Och jag är också medveten om att jag behöver vara och göra det som krävs för att göra de här förändringarna också. För att någonting annorlunda ska dyka upp. Och det kan vara på så många olika områden i livet. Det kan handla om. Om jag tar mig själv som exempel när det gäller hälsa och välmående och tillgång till mycket energi så vet jag att jag behöver göra en förändring i både kost och i hur jag rör min kropp. För det är det som min kropp ber om. Och att vi, precis som ni var inne på Michelle och Renske, att vara mer i communion och lyssna på våran kropp, det är också någonting som jag kommer att behöva och som jag vill göra. För när jag lyssnar på min kropp så kan jag att kommunicera mera med kroppen, det kan vi utnyttja såklart också när vi skapar med kroppen. Så det kan handla om välmående, hälsa och pengar som ni sa och business, den delen i vårt liv. Det kan handla om relationer också. Det kan handla om kanske vårt hem eller vår situation i familjen eller vårt boende. Och alla de här delarna är ju som ett, ibland så tänker jag på det som en paj, som en stor paj som är olika delar. Just nu så kanske delarna ser lite olika stora ut beroende på vad vi tycker det är, vad vi lägger vår kraft och vårt fokus just nu. Men alla behövs för att det där är vårt liv. Och vårt liv är ju också vår business. Vår business är vårt liv. Så det vill jag leka med det här lite grann framöver. Är det någon av er som har någon reflektion eller någon fråga eller vill dela med er av någonting? Hur kändes det med Energy Pool? Ni har gjort det förut? Hej! Hej! Och jag har gjort många energy pools. Och vad jag upptäckte är att den här, när man ska låta små lite glitter gå ut från en själv, det vill jag inte. Jag är jätteduktig på att dra in, men att sända ut, då blir jag jätterädd. Ja. Och med den här connection, riktiga connection in med allt och alla. Får jag ställa en fråga? Ja. Så gömmer du dig? Ja, det gör jag. Ja. Så funkar det för dig att gömma dig? Nej, men jag är rädd att det ska vara så mycket, komma med så mycket krav om jag plötsligt börjar vilja faktiskt det här demand, det här att committa till sig själv. Ja. Jag är rädd för att veta vad jag vill för att shit, det kommer bli så mycket arbete. Så finns det några fasta synpunkter eller åsikter i det du säger nu? Ja, att det kommer att vara hårt arbete, det kommer att ta mycket kraft och kommer inte vara roligt alls. Nej, precis. Och när vi har de åsikterna, vad är det vi får, vad är det vi skapar då? Ja, så skulle du vara villig att släppa de åsikterna? Är de dina? Var det snurrigt i huvudet? Som du frågar din kropp, de där åsikterna att det är hårt arbete och alltihopa. Är det ditt, lätt eller tungt i kroppen? Uh,
Det är som att jag vill att det ska vara mitt, för då kan jag behålla det. Men vet du vad? Du får behålla det. Du menar det? Ja, du behöver inte ändra någonting. Och det här är ju också ett val. Ja. Så, och det är inte alltid bekvämt. Jag vet att de demand som jag gör på mig och i mitt liv nu, det är inte bekvämt alla gånger. Men jag vet också att jag blir nästan, att om vi tittar på många saker. Om jag går tillbaka några år i mitt liv och jag vet att jag hade någon period jag upplevde att det var bara för mycket. Jag hade den här känslan av overwhelm. Och provade då att, ja, men om jag tar bort en massa saker i mitt liv, då blir det nog bra. Så att det skulle vara lugnare och det skulle vara mindre och inte ta på mig så mycket och hur det var. Men då blir jag nästan sjuk. För det funkar inte för mig. Därför att då blir jag så uttråkad. Så att jag nästan dör. Alltså det är som att jag skrumpnar ihop som människa och som being. Så om vi vill göra en förändring, då kanske en fråga kan vara, vad är det jag kan lägga till i mitt liv? Och vad är det du ber om, Mariette? Vad är det du vill se mer av i ditt liv? Är det hårt arbete eller är det lätthet och glädje? Så att om din intention är att ha mer lätthet och mer glädje i ditt liv, som ett exempel, du får ju välja tungt också om du vill det. Då är det ju, då kan du ju gå på att välja in de sakerna som matchar den energin. Som ger dig mer skratt kanske, mer glädje, inte vet jag, kanske dans eller någonting i den där stilen. För det är också något som jag har lärt mig, att ju mer av det vi vill ha i vårt liv, ju mer vi bjuder in, desto mer får vi ju, såklart. Och att det också spiller över i alla områden i vårt liv. Och jag brukar exemplifiera med när jag var jättenära att krascha fullständigt för några år sedan. Och jag bestämde mig för att jag behövde göra någonting för att tanka tillbaka energi och kreativitet i mig och till mig. När jag började måla, då var det var så härligt för mig. Och den energin och den glädjen spred sig ut i alla delar av mitt liv. För allting hör ju ihop. Och det blev mycket roligare att jobba. Och det blev lättare med relationer. Så det var så mycket positivt som hände. Tack vare den förändringen som jag valde att göra. Och då förstod jag att jag behöver och jag vill göra mer av det här. Därför att det har positiva effekter på allting. Så då gjorde jag någonting som var helt nytt för mig. Och det var att jag valde för mig. Vad är det som funkar för mig? Och jag tog min kalender och jag bockade av. Den här helgen så ska jag åka iväg och måla. Den här veckan på sommaren är min vecka. Då ska jag måla. Då ska jag sticka iväg och måla. Då ska jag sticka iväg och måla. Då ska jag sticka iväg och måla. Hela året bestämde jag mig för att det här är, och det här är en gåva till mig. För det här vill jag ha. Och allt annat får underordna sig det här. För att det här är min prioritet nu. Och det var som att allting bara, för det var ju ett demand. Ett demand av mig och också med hjälp av alla runt omkring, contribution, bidrag. Så föll allting på plats. Så efter det så kunde jag planera in jobb och jag kunde planera in så att det fungerade med min son och så vidare. Så att lite grann att titta på det. Vad det är som, vi behöver inte, Mariette, ha en glasklar bild över exakt det här vill jag skapa i mitt liv eller så här. Det är inte alltid som det är så tydligt liksom visuellt eller verbalt för oss vad det är. Men ofta så kan vi hitta olika liksom, energin till exempel i att ha mer glädje eller mer sånt som kittlar och pirrar i kroppen. Att inte vara uttråkad, trött och uttråkad till exempel. Vad är motsatsen till det? Ja, men för mig är det att vakna med liksom en entusiasm och en glädje och en energi av att wow, den här dagen, nu vill jag inte ligga i sängen för jag måste upp för det är så mycket som jag vill ta itu med och som jag vill skapa och som jag vill välja. Och när jag inte har den energin, då vet
då vet jag att jag behöver välja in någonting mer i mitt liv. Jag behöver skapa mera. Och det, vi är olika. Ja, vad tänker du, Mariette? Vad är det som pågår? Ja, jag vet precis vad jag vill göra nu. Ja. Och det var varit inte så stort. Det är så där jättenära. Det handlar om mig och min kropp. Det är bara där jag behöver börja. Ja. Det är den njuter av. Det är den blir glad av. Det är den mår bra av. Ja. Precis. Ja, vad härligt. För det är ju många olika, vad ska jag säga, ingredienser i den här resan. Och det är ju det du är inne på nu, att faktiskt göra saker som kroppen, och det vi har pratat om i kommunen med vår kropp, att vad kroppen vill ha, vad vi blir glada av, vad som är härligt. Det handlar ju också om att, och när vi, som när vi gjorde Energy Pulse, eller den här energidragningen också, den här lilla övningen, att när vi sänker barriärerna, då har vi ju inte dömande i vår värld. För när vi har dömande i vår värld, då kan vi inte skapa samtidigt. Vi kan inte ha dömande i vår värld och samtidigt skapa. Så, och att minska dömandet av oss själva och av det vi skapar, det är ju en fantastisk gåva. Och att minska dömandet som vi ofta har för våra kroppar till exempel, det är också en enorm gåva för kroppen, att vi inte dömer den eller att vi dömer den mindre. Så det är också ett av mina demands för det här året. Att inte döma mig själv och mina creations. Och det kan vara, jag har fått öva på det idag när jag har haft saker som fortfarande inte är klara, som jag har lovat skulle vara klara. Och då har jag lite jobbigt med det många gånger, för att man ska ju hålla vad man lovar. Och då, nej. Jag ska inte gå in och döma mig själv och gå in i försvar eller så, utan så, vad mer är möjligt här? Med hur mycket lätthet kan jag färdigställa eller vad det är för någonting istället? Hitta andra sätt. Och det är ju så att vi är ju vanedjur förstås. Och när vi vill göra en förändring, då tar det lite tid ofta. Därför att vi behöver ändra ett beteende. Och det har ni säkert hört, men många pratar om att det tar 21 dagar att sätta en ny vana. Eller kanske lite mer. Och det är såklart individuellt, men jag glömmer ju bort i alla fall. Så även om jag, när jag har bestämt mig för någonting, så helt plötsligt så glömmer jag bort att fråga kroppen. Och sen tar det ett tag och sen kommer jag på det igen efter någon dag. Men det är det som jag vill ändra på nu. Så nu är min tanke att under 30 dagar så kommer vi att ge varandra påminnelser. Eller jag kommer att ge er påminnelser åt mig själv varje morgon för de som vill vara med. ja, jag vet. Det är jättekul. Och just titta på det här att påminna oss om kring dömande. Att inte döma. Att fråga. Vad kan vi fråga efter? Att ta emot de olika elementen av skapande med frågor, val, möjligheter och bidrag. Att titta på det och leka med det. Så det ser jag jättemycket fram emot. Vi kommer att sätta igång med den svenska varianten nästa vecka. Då är det den 16 januari. Vi kommer att göra det här 7 på morgonen. Och det kommer att vara varannan morgon i 60 dagar. Så att det kommer att vara 30 dagar effektiv tid. Eller 30 månader. Men det kommer att vara utspritt över 2 månader. Och så gör jag ett, om ni har sett kommunikation om det jag gör på engelska också. Så gör jag ett program på engelska också. Så jag gör en sån här Zoom imorgon kväll samma tid. Som ni såklart får vara med på också om ni vill. Och då börjar det programmet på måndag. Och så blir det varannan dag där. Så jag kommer att göra varje morgon. Och jag säger bara det ifall det är så att ni har sett någon kommunikation och blivit förvirrade. Är det någon som har någon fråga eller någon reflektion?
Åh, oh, härligt. Ja, vi kommer att avsluta för ikväll. Vänta, jag ska kolla lite vad som står i chatten här. Ja, love the energy of this. Choosing to include my body in creating and having fun with those revenue streams. Precis. För när vi har glädje, då drar vi också till oss pengar på ett helt annat sätt. Och pengar vill inte vara med och leka om vi har dömande i vår värld. Och om vi har dömande i vår värld, då är vi ofta inte så glada heller. Eller hur? Så vi kommer att avsluta för ikväll. Och om ni vill så var supergärna med på det här programmet som sätter igång i nästa vecka. Och om inte så hoppas jag att vi ses vid något annat tillfälle. Så tack så jättemycket för att ni var med ikväll. Och ha en fantastisk fortsatt vecka. Hej då!